Min bror vill kolla på honom. Jag hoppas att han ser att jag kommer med den. Men Gabriel, fokus! Du kommer säkert få ett bilen. Maximus Gold, det är med dig. Jag får min autograf. Du ska lägga in det i videon, okej? Okay? Mitt ansikte. Min bror kommer kolla, okej? Okay? Gabriel, men
dig! Man är så fruktansvärt underhållande. Oh hell no! Alla, kom on. Jag vet inte. Men nära bordet, håll bordet. Anton, du får gå upp. Ja. Håll bordet. Salut,
Bebe. Nära bollen, nära bollen. Fram med bordet, fram med bordet, blocka av. Vänta med någon. Ja, vi gör som en plötsligt. Det är samma sak igen, nu kommer den upp. Det här blir fokus, du först. Framåt, fattar jag. Nu måste du säga det. Samma sak med back. Nej. Det är inte mot mig. Vad ser du? Vi har 18 slutspel i starten 12:45.